Ett. Två. Kör. Starten har gått. Galopp kort efter start för häst nummer 2, Koji's Crazy Lady. Ledningen tar nummer 1, Playoff. Galopp för nummer 7, OFE Princess. På väg fram då via tredje spår. Först i andra spår nummer 4, Rubinola. Ryggledaren där finns nummer 8, Tessan Palema. Sen är det på innerspår som nästa häst nummer 3, Miss Melody VS. Diskvalificerad nummer 2, Koji's Crazy Lady med Ulf Eriksson. På väg fram till första 5 med nummer 1, Playoff i ledningen. Vi ser som femte häst nummer 9, Jaguila Southwind. Så kommer då via spåren Bell nummer 15. Första 5 på 19 och 3. Här har vi då nummer 1, Playoff. Vi har i ryggen på den nummer 8, Tessan Palema. Först i andra spår nummer 15, Bell. Följs av nummer 6, Benisse Boko. Här är Rubinola invändigt som tredje häst. Och så har vi tredje häst i andra spår, nummer 10, Elnor Rigby. 1000 meter, 17,8 är tempot för ledande hästen som då är nummer 1, Playoff, och som alldeles strax ska in på slutrundan. 4 invändigt, 3 Miss Melody VS, följs i sin rygg av Jaguila Southwind nummer 9. Där är sedan då på gång nu i tredje spår från kön 14, Ariel Boko aviserar avancemang. Passerar just nu Fortaleza Ås där bak i kön. Fortfarande då Playoff i ledningen. Det är en häst som drar fram, Ariel Boko. Nummer 10, Elnor Rigby, går där via tredje spår. Och fortfarande 550 meter till mål, så är det ett nummer 1, Playoff. Gått gåendes i spåren nu upp utvändigt nummer 10, Elnor Rigby. Här är 15, Bell. Där är 8, Tessan Palema i rygg på nummer 1, Playoff. Vi har 14, Ariel Boko. Där i tredje spår i den ryggen är det nummer 13, Ginala. Nu är vi inne på upploppet. Det är fortfarande ett Playoff. Så kommer då nummer 14, Ariel Boko, hit till banan. Spurtar mycket bra. Har vi fått tagit hand om ledningen här nu då? 100, mindre än 100 meter kvar. Så är det Per Linderoth med 14, Ariel Boko, som leder. Galopp för häst nummer 13, Ginala. Det blir Ariel Boko, nummer 14.